Men det är lättare att gå med den där än att dra den här. Mycket lättare. Käften, är vi idrott. Ja, men dra den du. Nej, men du ska ju hålla i kameran. This is how I roll. Animal print pants out of control. It's red food with the big ass bra. And like Bruce Lee, I got you. Ska jag ta den? Ja, ta den här sidan. Gärna kanske det är nu kommer blommor här, Macke. Är det du som har varit? Vad har du tänkt med den här tunnan, Kenny? Fråga Fredrik. Jag tänkte att vi hämtar en vinkelslipa och kapar upp den. En vinkelslipa, det är en sån här som snurrar. Nej, det är en cirkelsåg. Gör det. Jaha. Vad är det i den? Tunn? Oklart. Det är nog brandfarligt. Är det? Är det farligt? Fy fan om du sprängs. Och då dör vi. I'm sexy and I know it. I'm sexy and I know it. Vad gör du, Macke? Jag invigar Iblocks nya skorsten. Kör hårt. Men det kanske inte behöver kasta så mycket. Nu ska vi gräva. Ja, då kanske. Jo, alltså, vi ska behöva röja upp det där. Ja, vi ska göra det. Vi kommer börja köra lite mer seriöst. Men jag tänkte på att, du vet, när man jobbar så här hårt, då kommer man bli hungrig sen. Jo, det blir bra där. Men var du där då? Hör du? Hör du? Hallå där! Vad gör du? Vart ska du? Jag har rast nu. Jaha. Jag kommer snart. Fyra? Envisa. Autotrotte. Nej, det är autotrotte. Hade du det på din epa också? Nej, det är autotrotte. Håller du in här så kan jag dra med båda. Rör! Ja. Ja, det låter lite tystare än det vi brukar ha. Ganska bra ändå. Helt okej. Det känns som att det inte är sådär jättemycket kvar. Det var nog papper jag hade sagt då. Ja, jag tror det. Ja, vill jag nästan lämna, vi droppar av här hela tiden. Då får ni ta in det. Pumpa på här nu. 1, 2, 3. Jag kan träna. Ja, det går. 1, 2, 3. Aj, aj, aj. Lite till. Oh. Nu är det fan bra. Nu kommer vi av här. Ja, det blir ju lätt den här. Tjena, vi har hållit på att städa idag. Macke har tjatat länge om att vi skulle få igång lite aktivitet här för att få bort allt skit och bråte. Så vi tackar alla ni som kom. Det var inte så många. Nej, en. Och det var Fredrik Vendelius som vi tackar väldigt mycket. Så nej, det var jättekul att det var så många som dök upp. Säg det där om gillar. Om ni skulle tycka om det här, att ni tycker att det ser bra ut, eller gilla bloggen, så kan ni trycka på gilla-knappen som är uppe i högra hörnet. Vart är den? Där. Eller blir det spegelvänt? Är det där kanske?